Hej hej! Det riktiga intro till den här videon försvann, så det här filmar jag nu bara medan jag redigerar. Men det här är i alla fall en challenge-video mellan Theo och Teddy. De enda jag inte har gjort mellan är Theo och Teddy och Theo och Elise. Så idag är det dags för Theo och Teddy. Som vanligt har jag tänkt ut tre olika grenar. Jag minns inte om jag sa något mer viktigt i introt. Jo, jag sa att det var väldigt varmt, så vi får se hur det går. Men nu kör vi igång med riktiga videor. Här har jag byggt upp första grenen, i skuggan i alla fall, så det är lite svalare. Alltså jag har verkligen slut på idéer också på övningar jag kan ha med i de här challenge-videosarna. Så jag har gjort flera av de här förut. Men har ni tips på nya grenar jag kan ha så kan ni kommentera. Men det här är i alla fall att det är en startbom och sen så ska de hoppa över det här. Och först har jag det sådär, men sen kommer jag flytta den här bommen ett steg högre upp för varje gång. Så nästa gång blir det så här och sen blir det så här och ja, ni förstår. Och då kommer det ju dels bli högre men också ett mellanrum här. Så de måste både förstå att hoppa högre och att ändå inte gå igenom. För jag kommer inte sätta bommar på de här. Så det är då den som klarar högst. Teddy, vill du börja? Teddy, kom! Teddy! Ja, kom! Hej! Ska du vara med och göra en övning? Ni måste se Theo. Alltså han är så grå. Theo, kan du typ kolla åt andra hållet? Jag vet inte om ni ser. Han är ju vit. Ja, ni ser. Alltså, för det är så mycket jord här och det är så torrt. Så att när han håller på att rulla sig här så blir han ju helt grå. Men det är okej, Theo. På sommaren ska man vara lite smutsig, eller hur? Men kom nu, Teddy. Nu ska du börja. Alltså till och med jag tycker att det är för varmt för att göra sånt här nu. Men vi får vila emellan varje så att han orkar. Och Theo också då. Han knuffar ner er, men han klarar första. Inte jätteförvånande, för det där är inte högt direkt. Det är du duktig, så jag tror han klarar ganska högt. Vanligtvis brukar han klara upp till max, men nu har han ju slutat hoppa elit, så vi får se hur det går nu. Hittills går det väldigt bra för honom, men han är väldigt duktig på sånt här. Han hoppar även om det blir mellanrum, så att det förvånar mig inte om han klarar det högsta. Men jag tror att Theo också är bra på sånt här, så att det kan ändå bli jämnt. Åh nej! Han rev. Hur många bommar var det han klarade nu? Det var när bommen var på 50 steget som han rev. Så om Theo ska klara det här, eller om han ska vinna, så måste han klara upp till 50 höjden. Men det var bra kämpat. Han har ju inte lika mycket hopp i benen längre, eller vad man ska säga, eftersom han inte tränar så högt längre när han har blivit lite äldre. Men nu ska Teddy få gå in och vila, så ska vi ta fram Theo. Nu har jag hämtat Theo och satt ner den där till lägsta, så får vi se hur långt han klarar. Och ska jag vara ärlig så tror jag typ att han kommer klara till 50-bommen, alltså att han klarar mer än vad Teddy klarar. Men vi får se. Hittills han klarade utan problem. Om han ska slå Teddy nu så ska han klara två steg till. Om han klarar det där nu så vinner han första grenen. Han klarade så han vann första grenen och nu står det 1-0 till Theo. Jag tänker att vi för skojs skull kan testa om han klarar nästa steg. Det är två steg till. Får vi se om han klarar det. För jag tror att han kan klara det. Även om han river det här nu så har han ju vunnit. Jag vill bara se om han klarar det. Bra. Vi testar sista också. Nu är det alltså på elit. Varsågod. Du ska hoppa, Theo. Det är en bom där uppe. Titta där. Sista bommen tyckte han att gick lika bra att gå under för det var så stort mellanrum, men han var jätteduktig. Alltså nu känner jag så här, det är så varmt ute fortfarande, fast klockan typ så här 7:15. Jag tycker liksom det är för varmt för att göra det här, så jag tänker att kaninerna måste också tycka det. Så vi fortsätter imorgon. Imorgon ska det bli svalt. Nästa gren är en liten hinderbana, så då måste jag hålla på att bygga upp det och gå och hämta saker. Och jag känner att det är för varmt för att göra det nu. En gren har vi i alla fall gjort nu, de andra två gör vi imorgon, så vi syns då. Det är två dagar senare nu och jag tänkte fortsätta. Jag tänkte egentligen fortsätta igår, men det regnade då, så det får bli idag. Idag är det inte lika varmt som det var i förrgår. Det är fortfarande ganska varmt, men inte för varmt. Där springer den och bara hallå. Jag hann inte riktigt filma,
för jag såg det för sent, men den bara stod och stirrade på mig. Sen blev den rädd. Jag har byggt upp nästa gren så ni ska få se den. Det är en liten hinderbana typ. Jag hade en liknande övning i senaste challenge-videon, fast inte exakt så här. Men först start, då kommer tiden starta. Sen det här ska de hoppa studs, så de måste alltså ta ett steg här emellan också. Sen slalom mellan hinkarna. Sen är det en vanlig etta som är på lätt höjd. Sen hittar jag en höhäck, eller det är ju en påsåla egentligen, men jag har ju använt den som höhäck. Den är väldigt smal, min tanke är då att de ska hoppa över den. Men det svåra kan vara att den är så smal och inte har något på sidorna. Men ja, över den och sen så runt stubben och samma sak hela vägen tillbaks. Då kan det svåra vara att då är det två bommar högt först och de ska ändå hoppa emellan. Och sen över mål. Det går på tid och om de river någonting så kommer de få 10 sekunders extra tidstillägg. Och jag kommer göra den här 2 gånger med varje kanin. Det Ted gör fördel i det här är att han är snabbare men Theo är noggrannare. Så jag vet inte vem som vinner faktiskt. Vi får se. Jag tror att vi börjar med Theo. Jag tror jag sa att jag skulle ta Theo först, men nu blev det Teddy. Och vi får se hur det går, för att han är, alltså han har blivit lite svårare för att jag inte hoppar med honom lika mycket nu på sistone. Och det kommer gå bra, så här tror jag. Men på vägen tillbaka så tror jag han kommer ha det lite svårt. Jag vet inte om ni ser jättebra tyvärr, men det här är nog det bästa jag kan ställa er på nu när jag inte har någon som kan hjälpa mig att filma. Nej men alltså, jag kunde inte hålla mig för skratt, jag kunde inte fortsätta. Han hoppade över hinken. Alltså Ted, du är verkligen sån, han hoppade över allt han ser. Han skulle inte hoppa över hinken. Jag börjar om, alltså jag förstörde jättemycket för att jag tänkte typ inte efter. Så han får en ny chans nu för att det var typ mitt fel. Det gick ju ganska bra. Det enda han inte klarade var det här. Han klarade ju varken på vägen dit eller tillbaks. Men jag tänker att de bara kommer få fel för det en gång. För att nu var det liksom rivet. Så att det var jättesvårt för honom att hoppa det normalt då. Så ett fel fick han. Annars gick det bra. Han hoppade över höhäcken hur bra som helst. Även om den är så smal. Som jag trodde så gick det lite sämre på vägen tillbaks. Men han klarade det ändå bra. Som jag sa så ska jag göra det 2 gånger. Så jag lägger ihop tiderna sen. Så vi gör det en gång till. Han fick samma fel igen, men annars var han ju jätteduktig och var ganska snabb. Eftersom han fick 2 fel så får han 20 sekunder extra tid. Men nu är du klar, så nu ska vi hämta Theo. Nu har jag Theo ute, så får vi se hur det går. Han är generellt långsammare än vad Teddy är, men han är lite noggrannare, vilket han kan vinna tid på. Och dels kanske inte få något fel, så han inte får extra sekunder. Som jag visste så, Theo var lite långsammare än vad Teddy är, men han var noggrannare så han fick inget fel. Jag har inte sett tiden ännu, det är säkert ni gjort, men jag vet inte vem som var snabbast i första omgången ännu. Men nu ska vi göra omgång nummer 2.
Han var inte så snabb. Han stannade för att äta hela tiden. Så jag fick försöka få honom att gå fram ändå. Och sen vet jag inte om ni såg det. Ni ser inte det här så jättebra. Men han, när han hoppade på vägen, alltså första gången, så hoppade han över allt på henne som en gång. Tog ett steg däremellan. Så då rev han ju det. Rev gjorde han ju inte, men han fick ett fel. Jag ska kolla tiderna nu. Så får vi se vem som vann gren nummer 2. Nu har jag räknat ihop deras tider. Här ser ni Teddys 2 omgångar plus 20 extra sekunder. Eftersom han fick 2 fel. Och här ser ni Theos 2 omgångar plus 10 sekunder extra eftersom han fick 1 fel. Och det här betyder att Teddy vann gren nummer 2. Så nu står det 1-1 och det är lika inför sista grenen. Inför den sista grenen så tänkte jag använda den här. Ni kanske har sett den i en video en gång. En av mina första videos där jag testade den här. Rekommenderar inte att kolla på den videon för att den är nästan 5 år gammal. Här kan man då sätta godisar i de här och sen så kan de flytta runt de här och så ska de försöka få tag på godisarna. Så jag ska gå in och skära lite äppelbitar och sen får vi se vem som är snabbast. Nu har jag varit in och hämtat lite äppelbitar. 3 var, jag känner att det räcker för att det tar säkert ändå lite tid. Jag ska sätta exakt likadant till båda 2 så att det blir rättvist. Vi sätter en där och så täcker vi för den så här halvt. En där, som var där. Och så kan jag sätta en där. Så. Och det kommer då gå på tid. Den som äter, eller den som får tag på alla 3 snabbast vinner. Hej Teddy, vill du börja? Okej, tiden börjar nu. Oj, första. Alltså, ska du springa iväg med den? Du ska ju vara snabb, Teddy. Teddy är väldigt, alltså han är ju väldigt matglad så att han är snabb. Ja, första. Andra. Jag skulle rekommendera dig att så här, inte äta den så länge utan gå till nästa direkt. Ta sista nu då. Det finns en till, Terry. Inte där. Ja, någonstans där är den. Var kan det vara? Den är ju i det där hörnet nu så den är ganska instängd. Nej, inte där heller. Eller, jo, den är visst där. Jag tänkte att det var i hörnet. Får du tag på den då? Du måste knuffa på den där biten lite till. Hej, Teddy! Har de fastnat? Ah, det var dåligt alltså. Går det inte? Jag märkte att de har faktiskt blivit lite dåliga. Alltså. Okej, den här... Nu. Bra. Får du tag på den då? Ta den då! Nu, och där stoppades tiden. Jag hjälpte honom lite nu. De hade blivit lite tröga. Om Theo får samma problem så kommer jag hjälpa honom också såklart. Nu är vi slut, Teddy. Nu är vi på exakt samma sätt till Theo. Nu tror jag det är ungefär likadant. Teddy fick 81 sekunder. Så om Theo ska vinna måste han ha max 80 sekunder. Titta Teddy här. Nej, Theo heter du. Ska du få grejer? Och tiden börjar nu för nu har jag tagit första. Ja, nu får du vara snabb. Ät riktigt snabbt. Mm. Jag vet inte vad som hände med klippet där. Ni ser säkert att i slutet så blurrade det till lite typ. Och efter det så bara försvann resten. Jag filmade allt. Så tyvärr så fick jag inte det på film nu. Men ni såg han var snabb i början. Och han fortsatte så. Han var snabbare än Teddy. Hoppas ni litar på mig även om ni inte fick se det. Men han var ganska mycket snabbare. Han var väldigt snabb faktiskt. Det betyder att Theo vann även den här grenen. Och det blev 2-1 till Theo. Det var den challengen. Nu har jag mina 2 hanar här så jag får vara lite försiktig. De kan ju börja bråka. Fast helt ärligt så bråkar mina honor mer med varandra än vad mina hanar skulle göra. För alla som tycker att de är så lika, ni kanske ser skillnad nu. Teddy är mycket mindre, helt annan form. Fast nu liknar de typ mer än vad de egentligen gör. Deras teckning är inte riktigt lika heller. Theo holländar tecknat vilket betyder att han bara har svarta fläckar härifrån. Hela vägen här så är han helt vit. Men det blev då 2-1 till dig Theo, så du vann, grattis! Jag tycker båda var jätteduktiga. Det är lite synd att jag inte fick på film nu när Theo åt äppel, men han var snabb. De enda 2 jag inte gjort challenge mellan nu är Theo och Elise. Så om det blir en till sån så lär det bli mellan de 2. Men jag behöver jättegärna tips på grenar jag kan ha. Så kommentera gärna det. Nu ser ni väl ändå att Theo är större än vad Teddy är. Teddy är värsta minipluten. Men det var allt för den här videon. Hej då från mig, Theo och Teddy!